Hej hej allihopa och välkomna till min kanal. Mitt namn är Jumbomil och välkomna till en ny video på min lilla YouTube-kanal med Valheim. Som för övrigt har skaffat sig en liten hatt också. Så vi har en hjälm också nu när det gäller armorn. Och det är ett vildsvin. Vi har fortfarande behov av att få skinn. Det kommer vi vara hela tiden i det här spelet. Men i alla fall, jag lovade er i förra videon att jag skulle återkomma om vi hittade nästa biom som vi måste ta oss till för att komma vidare, så att säga. Och jag tror vi har gjort det. Den biomen ska ju heta Black Forest. Och jag tror att de här granarna som ni fick se framför oss här är en Black Forest. Om inte annat så är det en väldigt liten Black Forest. Kommer det vara? Jajamän! Det är en Black Forest. Men jag är lite rädd för att den här biomen är väldigt, väldigt liten kanske. Kanske inte då. Den är nog betydligt större än vad jag trodde. Men i alla fall, i den här biomen så kommer vi kunna hitta mera, eller vi kommer kunna hitta metaller som vi måste ha för att göra bättre armor och för att kunna göra mer saker. Helt enkelt. Och vi ska börja med att se om vi kan hitta en utav de här metallerna. Det är två metaller vi kan hitta i Black Forest där. Och den första tror jag är här faktiskt. Det är att vi kan hitta tin. Som är de här små stenarna som är ute i vattnet. Ja, där fick vi ett nytt material. Tin ore. Fick vi. Och ska se, vad vill du? En fågel! Nej, den flög! Vad vill du, Hugin? Mm. Du talar om för mig att vi måste tillverka en smälter och en forge för att kunna smälta de här metallerna vi har hittat. Och för det måste vi hitta sarting core. Och de här sarting core hittar vi i grottor, gör vi. Här har vi koppar för övrigt. Det är den andra metallen som vi kan hitta i den här biomen. Ser ut som en jättestor sten. För att man ser här så i stenen. Så ser man att det liksom blänker. Gör man. Och det är tecken på att det är en kopparsten. Vi ska se om vi kan få någon koppar här. Kommer ta lite tid att hugga sönder den här nu i början. I och med att vi har dem. Ska man säga. T1-verktyg. Kan man säga det. Där fick vi. Kopparåg fick vi. Så då har vi redan hittat de två metallerna som man kan hitta i den här biomen. Bara att vi kommer behöva jättemycket utav både tin och koppar. Så jag tror att vi gör så att jag kommer mina här. Tills mitt inventory är fullt. Tills jag inte kan bära mig helt enkelt. Sen tror jag återkommer igen. När jag var hemma med den här metallen. Och sen ska vi även se om vi kan hitta en grotta här inne. Där man kan hitta den här circling core som vi kommer behöva för att kunna göra både forge och smälter. Kommer vara som en liten dungeon kommer det vara. När det kommer vara monster i bland annat. Sen har jag även upptäckt också att i alla de här grottorna eller dungeon så är det inte 100% chans att det finns någon sån här circling core som vi kommer behöva. Jag kommer även göra sköld också nu när jag tänker efter, för det har jag ingen. Det kommer jag ha gjort tills vi återkommer kommer jag göra. Men i alla fall, jag kommer mina här kommer jag göra.
ett litet tag. Men, kom på en sak. Ett tips också när just gäller de här kopparåren. Är det att, kan du gå sönder, snälla? Det är just det också att de här kopparstenarna man ser. Jättestora är de. När man ser dem så här. Men, det är inte hela stenarna. För minar man ner i marken där man hittar de här. Så kan det vara så att man kan hitta mer utav den här kopparstenen. Ni ser, det kommer fram mer och mer här. Så man ska inte luras utav att man tror att man har minat allting man ser på ytan här. Att det är all koppar som finns. Utan det kan vara väldigt, väldigt mycket man kan ha missat under marken. Ett tips också nu i början, det är att man gör mer än en pickaxe. I alla fall att man gör minst två. Sen kan man ju längre fram också levla upp de här pickaxen kan man göra. I sin workbench. Så att de får bättre durability bland annat. Och vapen gör mer skada om man levlar upp dem också. Och även bättre durability. Jag ser att den här pickaxen är snart helt sönder faktiskt. Där gick den sönder. 11 koppar fick vi. Inte jättemycket nu i början. Inte vad man brukar vara van vid på i alla fall. Just det, sen har vi även ett nytt träslag i den här biomen också som vi kan ta nu när vi ändå är här. Vi ska ha pine någonstans. Är det bara gran här nu till att börja med? Vi har även björk också, den har jag inte pratat om innan, men björken kan inte hugga sönder förrän vi får en bättre yxa. Vi ger oss väl in här. Nej, säg inte att det är en grott. Nej, det var det inte. Här har vi ett pineträd, va? Ja, det har vi. Så om vi hugger ner bara det här träet också, så ska ni se att vi kan få ett annat trämaterial. Stenyxan är i... sämre än vad jag kommer ihåg, faktiskt. Kan vi ens hugga ner en pine med en stenyxa? Det kan vi. Bra att veta. Sen är det ju faktiskt också i den här biomen vi befinner oss i nu. Så finns det ju andra mobs också som vi inte har mött på än. Snälla, kan du bara ta och gå sönder så att vi kan få det här andra trämaterialet jag vill visa. Där. Vi har någonting som heter Cure Wood har vi. Där vi kan göra bland annat logs och även du är level 1 stjärna. Kanske inte skulle ha yxan på det. Kanske ska ha kniven istället. Sen som sagt, skulle vi egentligen ha sköld också. Skulle vi ha. Men i alla fall, med det där Kerwood så kan vi bygga mer saker kan vi göra. Sen har vi även någonting här som heter Fistel. Som är väldigt, väldigt bra till matlagning sen när vi kommer fram, längre fram. Sen i den här biomen så spånade inte raspberrybuskar utan det spånar blåbärsbuskar istället. Och med all den här maten sen ju längre fram vi kommer så kan vi göra mer avancerad mat. Så kommer ge oss mer liv och vi behöver inte äta så ofta heller. Det var ju också koppar ju. Får jag förbi den utan att så den förut? Men jag måste bara tillägga också att den här Black Forest-biomen, jag tror att den är väldigt, väldigt ovanligt nära där vi bor faktiskt. Jag tror inte de brukar spåna så här nära där vi bor. Så jag tror vi har lite tur ändå. Men i alla fall, jag återkommer när jag har varit hemma, lämnat av lite saker, gjort en pickaxe till, reparerat på pickaxe. Och förhoppningsvis så har jag gjort en sköld. Och så ska vi även springa in och utforska lite i den nya biomen off-cam. Och se om vi kan hitta en dungeon. Så vi får de här circling-kåren.
Jag tror jag har hittat en dungeon nu utan och har varit framme och tittat ordentligt. Jag är lite orolig över en sak bara. Våran kniv vi har är det väldigt, väldigt lite durability på. Okej, det är det vart jag med på. Säg inte att vi kommer ta mycket skada här nu. Kan vara så. Var kom ni ifrån? Nej, det är den level 2. Okej. Måste vi ta den här fighten? Det känns nästan som att vi... Det är skelett här också. Jag vet inte om ni ser det här. Kan de gå på skeletten? Oh, vänta. Här är en sån dungeon vi ska ner i ju. Eller? Vänta, den är blockerad ju. Det är de här skeletten som vi ska försöka döda i alla fall. Det är sådana som det kommer vara nere i den här dungeonen. Nu vaktar det skelett utanför också. Men! Det här är en dungeon. Men det här är blockerad utav en sten. Vilket det inte ska vara i vanliga fall. Vi tar och hugger sönder den här. Jag hoppas att det räcker att vi bara hugger ner. Där! Nu börjar man se ingången. Vad konstigt, det är att jag sett innan att de kan vara blockerade faktiskt. Sådär, där har vi ingången till den här dungeonen. Ska bara se också. Åh, det kan bli en cape också när vi får... ben nu från skeletten. Kniven är ju inte jättebra. Det är lite durability kvar. De här grottorna i dungeon kan vara rätt stora, vet jag. Jag har gjort en sköld nu i alla fall. Vi tar upp och ner. Här nere kommer vi hitta de här certain core förhoppningsvis. Det finns ingen garanti på att... att det finns det här nere. Det kommer vara jättemånga smårum kommer det vara. Okej, där har vi en spawner också och en level 2. Då gör jag rätt ont av för mig. Men när jag bara med i början och backar närmast de ska slå. Okej, där gick vår kniv sönder. Vad det var rätt för. Kan vi slå sönder den här spånen? Alltså, det här börjar inte jättebra, så är det ärligt. Åh, de pilarna gjorde jättemycket ont. Okej, vi har... Sönder den spånen här fick vi. Den är skelettet där som hade två stjärnor på sig. Det gjorde visst jätteont gjorde. Okej, jag tror nog faktiskt att... kommer nog faktiskt behöva ta det lite lugnt där nere, verkar det som. Jag ska inte ljuga, jag trodde faktiskt att det var mer att bara springa på. Okej, det är en level 1 också. Kom igen, bli stannad. Finns det risk att våran yxa vi har också kommer också gå sönder? Nej. Kan vara så att jag är för lite förberedd för det här faktiskt. Vi har i alla fall svampar här nere också. Som man bara kan hitta i grottor, gula svampar. Då kan man också äta. De kommer även användas till matrecept sen i framtiden. Frågan är... Jag är lite sådär på faktiskt om jag ska backa ur. Jag ska inte ljuga för er. Okej, vi hittade i alla fall det som vi gick hit för. Vi hittar de här är de vi letar efter. Certain core. Och med dem sen så kan vi göra smälter. Och sen kan vi även ta och göra... Vi ska se, vi kan ta fram hammaren. Det vi låste upp var smälter och charcoal kindling. I den här charcoalen så gör vi kol. Och i den här smälten så är det som vi smälter våra metaller är det.
Och med metallerna så här, med koppan och tinnet, så är det så att vi kan göra mer saker sen. Jag tror faktiskt att vi plockar med oss lite av de här svamparna. Det är ingen jättebra mat just nu är det, men vi kan göra bättre mat med dem sen i framtiden. Ja, det är fel att ha saker. Men den här dungeonen, det är ju betydligt mer dörrar i den här än vad vi har kommit fram till nu. Jag glömde säga en sak också just när det gäller Black Forest. Varför känns det som att det spånar saker bakom mig hela tiden? Jag hör ju saker men jag ser inget. Jo, i de här dungeon, eller i Black Foresterna menar jag, så kan det faktiskt spåna någonting som heter trader också. Och det spånar bara en trader per värld. Så de är väldigt, väldigt sällsynta och hitta här då. Och utav den här traden så kan man köpa saker som man inte kan tillverka. Kan man göra. Jag hoppas att vi kommer hitta några sådana någon gång. Som sagt, det är extremt sällsynt. Det finns bara en per värld göra. Okej. Okay. Men en kista där har vi. Okej, nu börjar det bli väldigt, väldigt många skelett här, känner jag. Nej, säg inte att vi kommer dö här. Jag tror vi gör så att vi tar och hoppar ut här. Fegar ur lite gör vi. Se om vi kan samla upp lite stamina och lite mat. Vad vill du förresten? Du säger bara till mig att det finns skattare nedanför. Jag vet att det finns skattare nedanför. Det är därför jag vill in där. Jag är lite orolig som sagt över vapnen vi har. Sen är jag inte tycker att de eller det kommer tre skelett samtidigt faktiskt. Ta och går in igen. Och de har ju inte despawnat de här, men jag tänkte att de kanske har delat upp det lite. Jag tror nog nästan att vi får köra lite på den taktiken, att vi låter dem slå. Och sen går vi till attack. Jag vet faktiskt inte heller hur mycket ni ser, för det är rätt mörkt här nere. Tyvärr. Men det var tre skelett här nyss var det. Där har vi ett skelett till. Jag försöker använda pilbågen lite grann så att vi kan spara yxan lite. Är nog ingen dum idé. Kista! Fjädra hittar vi. Sen hittar vi även pengar. Det tror inte jag har visat det innan. De här pengarna använder man och handlar med den här traden med gör man. Ska vi se. Så. Det kan vi inte få inte med den rubinen. Vi kan kasta de kopplarna kan vi göra. Just det, jag gjorde eldpilar också. Ska vi använda dem istället? Är de bättre på skeletten? Jag vet inte. Men det finns en väg kvar i den här grottan faktiskt som vi inte har gått än. Alltså, jag hoppas att det finns mera sådana där sökning på här inne. Att det inte bara är de två. Nej, där inne är en spåna. Jag såg någonting där inne också som jag inte tycker om. Japp, det är skelettet. Det är inget vanligt skelett. Kan vi stå här förresten? Kan de komma upp här? Okej, du hade också pilbåge. Grenchant Remain. Frågan är, jag tror att det där skelettet kan döda oss med ett slag faktiskt. Kom igen, dö utav Firepixen. Kan du komma fram där igen? Nej, jag har stamina, tack. Jag tror inte jag kommer upp på den här stenkanten här. Han tappar bort oss här nu.
Ja, det har vi han borta faktiskt. Kan vi få bort den här spånen? Skulle jag vara oerhört tacksam. Väldigt dåligt förberett i det här i alla fall. Man kommer hit och inte har något, och inte har något riktigt möjligt vapen. Så. Nu är spånen, den spånen också borta faktiskt. Okej, det har vi mer sådana här sörtling på. Jättebra. Vi har även en runsten här har vi. Det hade jag inte riktigt förväntat mig. Med hjälp av den här runstenen som vi kan som vi hittar här nere. Så kommer vi få reda på vart den andra bossen befinner sig i världen. Så vi tar och tittar på den. Så får vi upp det Elder som är den andra bossen i världen. Och oj, den är jättelångt bort ifrån vart vi befinner oss nu. Vi är här uppe nu. Och den bossen är där nere. Den är jättelångt ifrån var vi befinner oss. Så för att ta oss dit kommer vi behöva traska väldigt, väldigt långt. Kan vi inte ta upp den? Ja, vi är fullt. Men då har vi inte en på innan. Jo, vi har 20 utav 20. Är det någonting vi vill kasta? Den där kan vi nog kasta, tror jag. Den kan vi nog vara. Men i alla fall, det jag ville visa er med den här videon. Det var just lite Black Forest. Och sen likadant... vänta, är det inte slut här? Kommer vi dö nu? Nu kan vi dö. Med lite otur. Jo, det jag ville visa er med den här videon. Jag tänkte väl det. Det bör inte vara något mer här inne i den här dungeonen. Nej, det har gått igenom överallt. Jag ville visa er lite med den här videon var just Black Forest var det. Och likadant vart man hittar. Eller hur man hittar kopparår och tin. Och sen likadant vart man hittar de här sörtlingkåren. Vad jag ville få ut av den här videon. Och det har vi gjort nu. Men jag tror vi väntar med att bygga smälte och bort till nästa video. För jag måste gå igenom en sån här dungeon till. Och kunna bygga smälter och charcoal killing. För det är så att vi fick 5 stycken sörtling kvar nu. Och vi behöver 5 stycken sådana för att bygga charcoalen. Och 5 stycken för att bygga smälten. Så vi behöver 5 stycken sörtling kvar till bör vi. För och kunna tillverka båda två. Och de två går lite hand i hand. Så jag tror vi tar det i nästa video gör vi. Helt enkelt. Men så länge. Så säger jag alltså som vanligt. Att gilla. Prenumerera. Om du vill se mer utav mig. Jumbo Mil. Och så hoppas jag att du syns i en annan video. En annan gång. Hej då.